Frill gern da. Alter, geboren mit dem Frill. Oh! You want me? What you say? Damn, son, where'd you find this? Shots fired! Shots fired! Wow! För helvete man, puls och pris ögon upp. Hej fan. God morgon min dräng, ska du ta en knegepaus? Ja, jag går och tar en knegepaus. Det är bra min dräng, det är mycket bra. Vi är röda. Vi är vidare. Ja, er det? Der er ingen biler. Hvad er det? Vi har ingen Ha ha ha!
drink. Nice. Fucking